Vågorna rullar in mot stranden i Rekava på Sri Lankas sydkust, precis som de gjort i tusentals år. Den här platsen ligger skyddad undan bilvägar och människor. Det är ganska sällan man ser besökare och badgäster här på stranden. Rakt söderut finns inget land för en Antarktis, bara hundratals mil av Indiska oceanen. Det är just ödsligheten som gör den här platsen så spännande och levande. Men det är först på natten som stranden här i Rekava fylls av liv. Sanden börjar koka av små, ivriga varelser. Plötsligt verkar hela sandstranden få liv och rör sig mot havet. De små ungarna har bråttom för att så fort som möjligt komma till vattnet. En instinkt som räddar dem från några av de många rovdjur som väntar på vägen. I fiskarnas nät fastnar också ofta sköldpaddor. Enligt lagen måste de släppas tillbaka till havet, men enligt fiskar jag talat med dödas de flesta och konsumeras sen av lokalbefolkningen. Vi är nu i staden Chilao på fiskmarknaden. Här säljs fisk av alla slag. Men det är inte fisk vi ska titta på här, utan vi ska leta efter havssköldpaddor. De säljs inte öppet här på marknaden eftersom det är helt förbjudet att handla med havssköldpaddor. Utan man kan hitta dem på andra ställen, på bakgatorna och i byarna runt omkring. Där kan man köpa både skalen och köttet och äggen av havssköldpaddan. Jag frågade en fiskare om jag kunde få tag på färskt kött från havssköldpadda. Och det tog mig inte många minuter att få napp. Han tog med oss längs trånga bakvägar, kantade av enkla små hus. En ganska typisk fiskeby här på Sri Lanka. För att inte skrämma våra nyblivna vänner använde vi oss av en dold videokamera. Vi möttes snart av en ganska osmaklig tillställning. Inte för att det framför oss låg ett dödat djur, utan för att djuret som just slaktats börjar bli mer och mer sällsynt längs Sri Lankas kuster.